Idag tänkte jag lära ut en andra stämma till, nu höll jag på att säga Äppelbogånglåt, men jag menar Gävlebylåten. Den näst vanligaste gånglåten i svensk folkmusik, törs jag nog säga. Den går i D-dur och melodin växlar mellan att hoppa i ackord och följa skala. Och D-dur-skalan, den kan du redan, hoppas jag. D-dur-ackordet kan du, G-dur-ackordet och A7-ackordet. Om du inte kan det, då rekommenderar jag att du backar då till någon teorilektion. Jag har teorilektioner där jag visar på piano, jag har några teorilektioner där jag visar på fiol. Men det är alltså D-dur-ackord, G-dur-ackord och A7-ackord. Och följa i skalan. Och när det följer i skalan så följer det tre toner ner. Så om melodin har ett fis så har stämman ett D. Det är liksom principen. Låten går ju... följa skalan. Och melodin börjar fis G. Alltså börjar stämman DE. Så här brukar jag spela. Första stämman och andra stämman följer alltså varann väldigt
det så lägger jag stämman runt ett fis. Och sen lägger jag stämman runt ett G. Och sen följer det melodin. En melodin. Och så, det är så jag tänker. När jag så att säga komponerar en stämma. Det är alltså lite genomtänkt, fast nu var det väldigt länge sedan. Men vi gör så här, att jag spelar andra stämman ett varv och sen första stämman ett varv. Så att du kan spela första stämman ett varv och sen byta till andra stämman. Som man brukar göra när man spelar i grupp. Då börjar jag alltså med andra stämman. Thank you.
hoppas att du har någon som slags nytta av det här då. Det är alltså att följa melodin och hoppa runt i samma ackord som melodin. Alfredsson och Tage Danielssons text till ett Lunda-spel som de ju gjorde i ungdomen. Det här var ju jättelänge sedan. Men de gjorde ett studentspex som handlade om Genghis Khan. Och då använde de andra reprisen på den här låten. Ja, nu ska vi ut och härja, supa och slåss och svärja, bränna röda stugor, slå små barn och säga fula ord. Med blod ska vi steppen färja, nu äntligen lär jag få någon riktig nytta av min herrmordskurs i mord. Måste ta bort den här. Radera. Lägg i papperskorgen. Men får du se det? Så då har jag tittat på det och okej då. Så farligt var det inte. Det finns ett talesätt att ett gott skratt förlänger livet. Det är inte vetenskapligt bevisat. Men däremot att ett gott skratt förlänger käften, det ser man ju på en gång. Godnatt!